19 gärdet av en försvarsmur som tog cirka 150 år att bygga. Visby innerstad med ringmur är världsarv, utsett av UNESCO 1995. Första som upptäckte Gotland var Kjellberg. Ön var då så lugn och då upphörde ön att sjunka och blev så att säga normal. Och av Kjellberg blev det glutar som nu mer mest kallar sig för gotlänningar. Gotland är idag en kommun. Annat var det på medeltiden. Under 11, 12, 1300-talen var Gotland indelat i stad och land. Visbybor och gutar. Gotland var under den här tiden ett rikt område. 92 medeltida kyrkor visar att landsbygden var minst lika välbärgad som Visby. Dock rådde det en konflikt mellan stad och land. Konflikten uppstod i den allt mer betydande Östersjöhandeln. Visbyborna och de tyska handelsförbundet Hansan tog för sig och ville inte dela med sig av inkomst och handel. År 1288 utmynnade konflikten i krig. Dock slutade det inte några vänliga lösningar, utan konkurrensen mellan stad och land stärktes. Det var nog främst mot landsbygden och dess befolkning som stadsborna byggde ringmur. Ryktet om gotlänningarnas stora rikedom spred sig vida omkring, ja ända till Danmark och till den danske kungen Valdemar Atterdag. Kanske hade han lite taskig ekonomi just då och tänkte att Gotland blir en bra erövring. För nära nog 700 år sedan, närmare bestämt en sommardag år 1361, steg Valdemar och hans män i land på ön. Här utanför ringmuren och Söderport hade en stor här av gutar samlats för att försvara sin ö mot den danske inkräktaren. De hoppades på Visbybornas hjälp, men fick ingen. Valdemar Atterdag och hans män segrade. Visbyborna tog emot Atterdag som en segrare, medan cirka 1800 döda gutar vräktes ner i sex massgravar.